presenteras av... Hej, Christer med personal här. Välkommen till vår butik, nu även på nätet. maxikasta.se. Ja, jul och nyår är avklarat och en hel del matcher och en hel del poäng från din sida där bredvid nu. Känns bra, antar jag? Ja, såklart. Kul att kunna vara med och bidra lite offensivt också, så det känns bra. Vad tycker du det som har gjort att vi har vunnit 8 av 9 poäng tre senaste? Nej, men hårt arbete. Jag tycker båda hemmamatcherna jobbade vi extremt hårt. Kanske inte gjorde väl ingen supermatch egentligen, någon utav de tre. Men som sagt så lyckas vi hitta väg och vinna på något vänster. Och det är ändå starkt som grupp. Och det har vi väl inte haft alla år, utan de här matcherna kanske vi har förlorat istället. Så det är starkt mentalt. Känns det gott att ha som en trygghet bakåt? Att gör vi bara det vi ska göra på pappret så bör det gå vägen? Eller hur tänker vi? Ja, men det är klart att man har det med i bakhuvudet. Sen har våra målvakter spelat bra också. Tycker vi ändå vi har varit stabila i defensiv zon och inte släppt till så där jättesupermycket. Sen matchen mot Oskarshamn var det mycket böljan fram och tillbaka och lite High Chaparral hockey där ute, och det är väl inte riktigt så vi vill spela. Men vi har haft lite läroklipp här på morgonen, så laddar vi för imorgon. Ja, och imorgon är det Örebro, en på förhand vet vi, en tight match kommer det bli. Vad har ni pratat om inför morgonen? Handlar det väl om att sätta igång kroppen igen. Sen blir det väl mer om Örebro imorgon, men vi vet att de jobbar också hårt, har en del skicklig offensiv. Men det är väl de här gamla klischerna att jobba hårdare än dem och fokusera liksom på vårt eget spel och göra fler mål än dem helt enkelt. Men den här hösten då, till trots vi har haft mycket skador och mycket frånvaro, och ändå ligger vi 4 när vi går in i det nya året. Är det något ni har snackat om här innan, att vi har gjort det okej så här långt, eller hur tänker vi? Jo, men det tycker vi väl att vi har gjort, och menar tränarstaben är väl nöjda också. Liksom, vi har gjort en okej höst. Vi vet att vi har dragit med många skador och det har dragit hårt på kroppar och knoppar och sådär. Sen har väl alla lag har väl skador. Vi kanske har haft lite extremt mycket skador, men någonstans går man väl stärkta ur det liksom. Sen trillar det tillbaks folk. Jag menar, Tedden har kommit tillbaks här och det är en väldigt viktig spelare för oss. Ju fler som kommer tillbaks, desto starkare kommer vi bli. Har du fått prova på att vara lagkapten också några matcher? Har det varit häftigt? Ja, jo, det är klart det har varit häftigt. Ha ett C på bröstet, så det var kul. Westberg trodde jag var kapten sist också, för att han fick frågan. Men nej, det var kul. Kom han in och pajade alltihop också? Ja, precis. Är det målstimman?